Men det, alltså, det hade mått bra med lite mer salt. Tycker du det? Ja, alltså, jag tror det är bra med salt. Det är bra med salt, ja. Hej och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag i köket med Pisha. Välkommen tillbaka. Kul att ha det här. Jättekul att vara tillbaka. Jag måste visa er vad Pisha kommer. Det här är ju världens bästa matgäst. Fick blommor och en trisslott. Du vet vad de säger när man har fått en trisslott. Om du vinner så måste vi dela. Är det så? Jag tror det. Men då ska jag vänta, det känns med, som en, då ska liksom... jag vänta med att skrapa den tills du flyttar. Men vi ska göra en omelett. En frukostomelett. Så vi har massa gott och blandat här. Och sen så hade du också en proteinshake. Yes. Som du sa, det här är riktigt god. Vad vi kom fram till var ju att det ska bli ett perfekt after workout. Alltså typ brunch. Precis. Frukost. Alltså så här, en precis. Stor frukost egentligen. Mm, mycket protein. En stor frulle, mycket protein. En nice shake till det. Och något som ni kan, om ni tränar på morgonen, käka direkt efter passet. Nu kör vi. Let's go. Då börjar vi med omeletten. Yes. Vad brukar du ha i dina omeletter? Alltså jag, eftersom jag käkar oftast ägg till på morgonen. Då brukar jag bara köra 2 hela ägg och typ... Jag har, vet du, den här äggvita på dunk? Ja, ja. Så brukar jag hälla typ 1-2 deciliter av den i. Och sen så tar jag lite rödlök, hackar det. Lite chili har jag alltid, vitlök. Ja, det är nice. Och that's it. Så jag brukar inte liksom köra för mycket. För att man pallar inte när man gör det varje dag, du vet. Nej, exakt. Men nu när du har varit och rest och så här. Mm. Alltså hur gör du då på... Alltså, för det tycker jag är en så här vanlig fråga som man ofta får. Ja. Att så här, nu ska jag resa. Nu kan jag liksom inte äta ur kostplanen. Nu ska jag gå till stranden. Alltså hur strikt är du? För du äter ju ändå typ alltså, samma... Jag ska vara helt ärlig, jag är inte strikt alls. Nej. På semestern. Verkligen inte. Men gör alltså, du mina någon grej inför semestern då? Ja, inför semestern så säger jag till exempel nu när jag åkte till Bosnien och sen skulle jag till Spanien efter det. Då ville jag åka ner dit och så ville jag ville vara i bra form. Kommer 2021 bli året och du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. Mm. Så innan dess så käkade jag liksom cleant, jag gjorde cardio varje morgon, gick och tränade på kvällen. Så när jag kom dit så var jag i sjukt bra form. Ja, jag tänkte på det. Jag bara, fan, jag bara, han har steppat upp lite grann. Ja, jag steppade upp som fan. Ja, men vad är det du tänker så här, är det, vill du liksom se bra ut på stranden? Eller handlar det bara om att du ska kunna så här, njuta av att äta massa? Både och. Alltså, men mest så här, att jag vill... För min egen skull, jag vill känna mig snygg. Men sen när jag kommer ner dit så hjälper det om jag kommer dit och är i riktigt bra form. För att jag älskar till exempel mat, jag älskar öl och sånt. Yeah. Och när jag är på stranden då kan jag köpa på restaurangen öl. Och så sitter jag på stranden och så dricker jag det och så äter jag vad jag vill. Och jag kommer ändå tillbaka från semestern och är i relativt bra form. Exakt. Det är bara för att jag kom ner dit riktigt vältränad. Mm. Och sen när jag kommer därifrån så är jag vältränad. Mm. Mm. Jag fattar. Jag är en sån som förespråkar att när du är på semester, då ska du typ njuta av semestern. Om inte det är så att du faktiskt vill hålla igång och träna under semestern också. Men jag som kör 5-6 gånger i veckan, året runt. För mig är de 3-4 veckorna guld. Ja, då vill inte du... Alltså... Nej, jag tror att min kropp älskar det också. Ja. Jag tror att min kropp tycker om det. Alltså, tränar man liksom regelbundet och hela året liksom runt. Alltså, det säger jag till alla mina kunder också. Att så här, ta det lugnt. Alltså, ska du åka en vecka till landet? Det är så här, jag har ingen gym där. Men det är så här, det är bara bra. Alltså, låt kroppen liksom få... Ja.
få återhämta sig lite grann, för att det är ju faktiskt i återhämtningen som vi utvecklas. Precis. Så att då och då under året är det superbra att bara få en liten break. Liksom. Ja, för jag märker ju själv, Pisha, de sista veckorna innan semestern, även om jag så här, när jag kollar mig själv i spegeln så ser det bra ut, så känner jag mig mer sliten. Jag har ont i ryggen, jag kan ha ont i benen, och det är bara för att jag går så hårt. Men i Bosnien, jag såg ju, du var ju, körde ju med några stockar och liksom du, eller var det? In här jag kör på, jag alltså såhär, omelett, det är typ såhär, allt kan man. Du vet den stocken du såg där nere, du såg det var en sån järn, det var en pinne och sen var det två målarburkar med cement i. Exakt. När jag var typ 13-14 så gjorde min morbror den till mig, för att han insåg typ att jag var såhär träningsintresserad. Vad gulligt. Jag höll ju på och gjorde armhävningar, sit-ups när jag var typ 11-12 och du vet så här, visade intresse för träning. Så när jag kom ner dit tog han en järnstång och så tog han en målarburk och så hällde han cement i målarburken. Så tog han järnstången, la ner den i burken, lät det torka. Så sen när det torkat vände han på den, gjorde en till och så blev det liksom en sån men alltså det är bar. Det som är grejen så här, alla har ju inte, alltså vi är ju, det är så lyxigt liksom, ja, vi när det här bor är på i liksom en stor stad och så här, vi har tillgång till hur mycket gym som helst och alltså vill du träna ute, vill du träna på gym, alltså allt finns. Men tänk så här, alltså det är lyxigt här ja men alltså folk klagar ju ändå, det där gymmet är inte så, så bra där, nej. Jag gick till det bästa gymmet i den staden var jag föddes. Ja. Och det var riktigt uselt. Det var museum liksom. Man alltså, det var så här, exakt, det var maskiner som var riktigt gamla. Det fanns inga hantlar. Men ändå fint att det finns ett gym. Alltså, ja, ja. Men jag tänker så här, för att... Men du vet, alltså, där nere, jag är från landet till exempel. Ja. Ingen tränar på gym för att alla är redan urstarka. De håller på att lyfta hö och packar och men tycker de att du är lite weird då liksom som ska stå där och liksom träna? Nej, det tror jag. Jag inte, men det är när jag kom ihåg när jag var yngre så var det lite så här, du vet så här, dina muskler är bara för show, våra muskler är på riktigt. Precis, jag tänker att det är liksom lite och de är ju urstarka, alltså de är ju, hade jag varit kvar där och inte kommit till Sverige när jag var liten, så hade det ju varit liksom så här, du jobbar på en äng, du vet, skär gräs och sen ska du stocka träd inför vintern och sen så ska Det är ju arbete hela tiden. Har du sett Rocky Balboa-filmerna? När han ska möta, jag tror han ska möta typ Ivan Drago eller något, så åker han iväg till Ryssland och så tränar han liksom, han drar häst och vagn, Ja. Det är ju typ en sån träning. Alltså jag tänker att det kan vara ditt nästa, vad heter det, tv-program eller man ska säga. Ja. Att du öppnar upp liksom en liten såhär bondgård eller någonting. Du, alltså Pisha, tror inte du det hade gått skitbra? Du vet, det idag, folks problem idag är ju att vi är för bekväma. Ja. Vi har det för bra. Vi har det för bra. Vi har det 100%. Vi har det för bra. Vi vaknar sent. Vi tar oss till gymmet och kör ett pass ibland, du vet. Annars sitter vi bara framför en dator och jobbar med det. Tänk dig att göra en typ en retreat där du lever som folk levde för typ 200-300 år sedan. Och du tränar som de gjorde då. Eller inte som de tränar ju inte då. Men du lever jag som fattar. De gjorde då. Så du får den fysiska träningen. Inga mobiler, inget sånt. Bara ett tufft liv. Och du kommer tillbaka därifrån härdad som en... Ja, men typ, du är redo liksom. Ja, men alltså, jag tänker så att du skulle kunna göra en så här kombo av att så här, typ som Mandelmann. Fast du gör liksom smiles, liksom, fast... Också i Bosnien typ. Det här var inte det skulle jag tycka var skitkul att kolla på. Det här var kul. Men det var nice att komma ner dit. Och man får ett annat perspektiv när man åker till ett land som är men lite fattigare och sånt du vet. Du kommer tillbaka hit och du tänker så här, shit fan alltså. Man ska inte klaga, man har det så jävla bra du vet. Sen ibland tänker jag så här, för man tänker så här, jag har så mycket. Mm. Men vad har man egentligen? För att jag tänker så här, de är ju inte olyckliga. Alltså, nej, men de nej, har absolut ju typ inte. Jag har frågat min morbror flera gånger, du vet. Vill du inte komma till Sverige liksom, börja jobba här och bla bla bla. Och han var så, nej, aldrig. Skulle jag göra det? Varför? Han har allt. För det de har som inte vi har,
visst, de har kanske inte, det är inte så här, de har ingen hög lön och standarden är så, de har ju inte liksom, det är inte såna här gator, det finns inte biografer, inte allt det här, men de har en gemenskap som inte finns här. Det är det, de har ju det som är på riktigt. Ja, han kan gå ut utanför sin port, du vet, och så står det någon där och så börjar de prata och så hänger de och så kommer någon annan. Ingen stress. Väldigt lugnt, ja. Ingen stress, väldigt lugnt. De är experter på att ta det lugnt. Ja, och jag bara tänker så här, om du skalar bort allting, om du så här, för man fick ändå känna på det lite grann under pandemin, att så här, nu får du inte göra det här, du får inte göra det här, du får inte göra det här, du får inte göra det här. Du sitter i din lägenhet inne i stan. Det är så här, vad har jag kvar? Då tror jag att många, alltså har jag upplevt, fick en liksom så här, okej. Vill jag ens jobba med det här som jag jobbar med? Ja, det är sant. Alltså, vem gör jag det för? Det och liksom, jag gick ju igenom en sån, liksom, och det är därför jag flyttar nu till Portugal. För att jag känner liksom att så här, jag fick så mycket utrymme till att börja tänka typ så här, men vem gör jag allt det här jobbet för? Liksom? Mm. Varför jobbar jag 12 timmar om dagen och har gjort det liksom de senaste 3 åren? Nej, men jag håller med 100%. Och jag tror så att många människor idag tänker ju på grund av liksom bilden vi har fått av framgång att okej, men om jag bara blir framgångsrik och får ett bra jobb och tjänar mycket pengar så kommer jag vara lycklig. Mm. Så uppstår det ett dilemma var de kanske krigar i 10-15 år och når det. Bara för att inse att det var inte det här jag ville ha. Du kommer vilja ha hela tiden mer. Ja, eller shit, det var inte det här jag ville ha. Mitt koncept av framgång, jag fick det av alla andra och jag bara köpte det. Men det var inte mitt. Det är det jag menar. Jag menar. Och det är så lätt att liksom hamna där i den, alltså ekorrhjulet eller vad man vill kalla det för liksom. För att, alltså så här, framgång föder framgång. Det är så här, ja, men du lyckas med någonting, då öppnas nästa dörr, så öppnas nästa dörr, så öppnas nästa dörr. Och sen fortsätter det så där, och jag tror att särskilt när man gör någonting som man ändå tycker är jäkligt kul, att man lätt kan tappa bort sig. Då blir det liksom att så här, det här, nej men jag tycker ju att det här är kul, jag tycker ju att det här är kul. Så att jag behöver bara slita lite till, jag behöver bara liksom pressa lite till. Exakt. Men det här pressandet kan ju hålla på i all evighet liksom, och när ska det ta slut? För nu kommer du ju flytta till Portugal. Ja. Har du tänkt på det länge? Alltid. Alltid? Alltid. Vet du, jag känner mig som en sydeuropé. Mm. Jag känner mig liksom inte... Känner när hemma, vintern eller? Kommer, alltså mörkret, alltså jag pallar inte, min själ dör. Mm. Jag behöver liksom ljus, jag älskar dagen, jag är inte morgonträdd. Jag vill gå upp 5, jag vill se solen gå upp. Alltså, jag vill ha en lång dag liksom. Mm. Och på vintern, det känns också när man jobbar mycket sånt, det är så här, vad gör jag under 9 månader? 9 månader, år efter år, jag får panik bara jag tänker på det. Nu är denna snart färdig, nu ska vi göra proteinshaken, din specialare. Ja, du är lite rädd. Nej, jag är inte rädd, jag är bara lite så här, jag har aldrig haft salt i en proteinshake. Men det ska bli spännande. Det kommer bli jättegott. Okej. Jag tror på dig. Vet du vad, jag har till och med sett den här spridas vidare. Jävlar. Utan att de inte vet om att det är från oss den kommer. Det är så. Mm-hmm. Men det är alltså så här, det är inget magiskt. Det är fryst banan, det är viktigt att den är fryst. Och då kan man ju göra som Smile har gjort. Eller så förbereder man så att man skallar av den och sen så fryser man liksom i bitar. Jag brukar typ ha halva bananer för att jag brukar köra i typ en halva. Ja, det räcker med en banan, för oss båda. Ja, det gör det. Jag brukar köra typ en halv per portion liksom. Okay. Perfekt. Då drar vi lite protein. Och då har ju vi vanilj. Man kan ta choklad också. Det smakar lika gott. Men vanilj kan vara nice beroende på vad man har för frukt då. Yeah. Choklad går inte hem lika bra. Hur mycket kör vi då? En halv deciliter eller en hel? Vad brukar du köra när du kör din shake? Sån skopa per person. Jag brukar köra 2 sådana skopor. Exakt. Så det blir 2. Ja. Yeah. Okej, för 2 personer då, var skulle du... Blir den riktigt fluffig så behövs det ju, räcker det ju kanske där. Ja. Yeah. Nu ska ju vi dra i lite av det här saltet. Nu har vi Himalaya salt, grovkornigt. Ja. Så det är, men man kan ta vanligt salt. Ja, den är väldigt saltig. Så att man kan ta vanligt liksom havssalt. Det funkar också superbra. Så jag tar lite här nu. Mm. Du är så skeptisk. Så mycket? Mm.
Okej, och sen tar man espresson därefter då? Om man vill, typ på morgonen. Alltså saltet gör allt. Ja, det är så. Mm. Vad spännande. Mm. Okej, okay. Nu får du smaka då. Men det var nice. Var det det? Det var nice. Ja, det ska bli som salt karamell. Det är det som... Men det, alltså, det hade mått bra lite mer salt. Tycker du det? Ja, alltså, jag tror det är bra. Det är bra med salt, ja. Vill du dra i din espresso då? Ja, det tycker jag. Vill inte du? Jo, kör på. Ska vi köra båda då? Som sagt, alltså, jag är icke-kräsen. Vet du vad jag trodde du hade espresson till? Nej. Jag trodde att du gjorde den här, hällde upp det i glaset och sen toppar du med espresso. Det kan vi göra. Det kanske blir jättefint. Testa. Ska vi testa? Vi har ju två. Så kan du slänga in din i den. Ser vi skillnaden. Det är nu man vill nu göra det. Nu ska du göra ett mönster. Exakt, ett litet löv eller Gucci-log. Kanske mitt ansikte. Ja. Det är jag faktiskt riktigt bra på. Kolla! Woo! Snyggt! Den blir du ser. Nu. Alltså den här kommer bli så smarrig. Tänkte vi ha den här? Eller bara jag som inte... God! Perfect! After work and breakfast. Okej, okay, och din omelett? Du är nöjd med den? Supernöjd. Och nu är vi färdiga. Vår omelett och... Sergejs avio. Sergejs avio. Skål! Nice. Nu hugger vi in. Ja, men det gör vi. Ja. Det tycker jag. Vill du ha lite salt? Nej, det är bra. Jag har fått in mig tillräckligt med salt för det här året. Alltså, jag måste tillägga att jag är ingen supersaltare. Men i den här, det är viktigt att du hittar balansen med saltet. Mm. Och det är som du sa, hade vi lagt lite till så hade det trillat över. Men det är också sån grej. Det var vad nice. Går den va? Fetaosten gör mycket. Gud, det här var jättegott. Ja. Det såg inte mycket ut för världen, men... men... det var hur gott som helst. Men är du taggad nu då? Jag är jättetaggad. Ja, vet du hur länge du kommer vara där? Jag tror att jag kommer få komma hem lite emellan. Jag har ju fortfarande liksom mitt företag kvar här och gymmen. Så att om det är någonting så kommer jag ju få liksom... flyga hem. Men alltså, tanken är ju att jag är borta nästan 8 månader. Min tanke är ju att jag längre fram ska, både jag och min lillebror faktiskt snackat om det, vi tänkte köpa en lägenhet i södra Spanien. Och sen var tanken att börja spendera typ vintern där. Exakt. Och sen året efter det spendera kanske 4-5 månader där. Ja. Och sen ta det lite så, och om man gillar det, kanske flytta antingen helt eller bo där i september till april och sen vara i Sverige på sommaren. Jag har ju vuxit upp med en turkisk styrpappa, vi var alltid i Turkiet, jag ville aldrig åka hem. Liksom, andra kanske var så här typ, men det är nice, men jag vill vara hemma på liksom svensk sommar och sådär. Men jag vet inte, jag alltid trivs liksom i södra Europa. Alltså jag tycker det är... precis så som du beskrev med Bosnien, liksom. Man stannar, man chitchattar, man tar sig tiden för saker. Jag mår bra av det. Mm. Så tanken att göra det har alltid funnits där. Och jag tror ändå att det är väldigt många som skulle må bra av det och som har tänkt det. Och sen när jag började prata om det, att säga, nej, men nu gör jag det. Då var det många som skrev så här, wow, vad häftigt, vad modig du är. Men så här, jag tänker... modig är man ju när man gör någonting som man faktiskt inte vågar göra. Jag är inte så rädd för förändring. Alltså du kan placera mig lite vart som helst och jag kommer nog anpassa mig liksom. Mm. Jag har inte så mycket problem med att så här, det måste vara på det här sättet och jag måste ha allting liksom på mitt sätt. Alltså jag är inte så som person. Jag gillar liksom lite kickar lite då och då. Och det här är ingen så här, alltså det är ingen bungee jump kick liksom. Nej. Men det är ändå en kick på något sätt för att det är så här, nu ska jag få börja om på något sätt med ett liv. För att min plan är ju ändå på något sätt att, alltså kanske vara kvar. Yeah. Jag älskar Sverige och vill spendera tid här. Men inte mestadels av tiden. Ja, jag fattar exakt vad du menar. För jag kommer ihåg, och jag har berättat det här många gånger i kanalen. När jag var typ 20-21 så flyttade jag spontant till Spanien. Till Barca. Jag skulle egentligen inte ens dit. Jag skulle inte flytta dit. Det var inte tanken. Utan jag skulle dit en weekend. För mina polare hade flyttat dit. Mm-hmm. Så jag skulle dit en weekend och hälsa på dem. Och jag kommer ihåg att jag var där i 2 dagar. Sen blev jag helt förälskad. Och då stannade du där? Och då ringde jag min chef därifrån och sa upp mig. Och det visade sig att det var typ något av det bästa jag någonsin gjort. För även om det var en stor förändring. Typ livet är så här. När du varje dag
går igenom samma rutin hela tiden, då tickar dagarna bara förbi. Det är precis som att hjärnan är så här inställd på repeat mode. Så den registrerar inget du gör. Du är lite som en zombie. Du går upp, borstar tänderna, tar en dusch, äter frukost, drar till jobbet, bla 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 bla. Det blir, du vet, vår, sommar, vinter, höst. Alltså du fattar vad jag menar. Och sen så bara shit. Hey, nu har det gått 5 år. Ja, jag vet. Men där, eftersom det var en förändring, så kändes det som att tiden stannade upp. Det kändes som att typ min hjärna registrerade allt. Det är det, därför det händer det någonting. Händer nytt. Du upptäcker någonting, liksom, du får börja, liksom, du måste tänka på ett annat sätt. Du måste liksom, men du måste börja om. Och såklart kommer det bli liksom en vardag vart man än är någonstans. Ja. Så är det ju, men då åtminstone ska det väl finnas liksom en miljö runt omkring dig som du verkligen, verkligen trivs i. Och alltså, alla älskar ju sommaren, men jag kan bli stressad här på sommaren. Ja. Coronasommaren var typ den bästa sommaren, alltså för min del, för jag var så här, gubbar, ingen är stressad liksom. Man får liksom så här vakna upp och så här, vad kan jag göra idag? Och jag älskade det. Istället för att så här, alla har semester samtidigt. Är det fint väder och då är det så här, jag är ledig på torsdag. Är det fint väder då? Tusan, det regnar. Du är min lediga dag, skit. Exakt. Och jag får lite typ, jag vet inte, det kanske är FOMO, jag vet inte. Ja, exakt, dels är det det. Men jag tror också att många blir stressade här under sommaren. För att sommaren är ju kortare. Ja. Du måste hälsa på familjen där. Exakt. Du måste ut till västkusten, du måste dit, du måste hinna bada, sen ska du ändå hinna... Du ska också ta det lugnt för du är ledig, alltså... Och det finns inte riktigt i de länderna för det är typ soligt hela tiden. Och då ja, så det är i alla fall, du har ju en längre period på dig att liksom så här, och det är inte, det är inte samma hets liksom. Folk är inte lediga exakt samtidigt, alltså så här, och nu har jag liksom, hela sommaren har jag typ suttit ute i skärgården och det har varit så skönt, för det är så här, jag har varit ute hela tiden, liksom badat, mått bra, nu har jag fått min dos av svensk sommar liksom. Jag har inte rest någonstans eftersom jag visste att jag skulle åka iväg. Så nu förlänger jag helt enkelt sommaren. Nu har vi jättefint väder idag, men det har ju regnat liksom, alltså det har ju känts som att typ hösten var här och knackade på typ. Men jag vet inte, det här året när det började så alltså började jag lite med, alltså jag började gå in på lite mer så här spirituella grejer, jag började liksom så här gräva lite mer inåt. Jag besökte faktiskt ett medium. Ja, det var jätte... Som spådde din framtid eller bara liksom där alltså, just nu? Hon ser ju framåt, men hon ser ju också vem jag är. Och kan reda ut vissa saker som kanske är förvirrade just nu. Och det var jätteintressant, men man får ju inte säga vad de har sagt. Liksom. Men kände du att det hon sa var väldigt korrekt? Allt. Jag tänkte så här, hur kan hon veta det här? Men hon kan ju kolla upp det kanske? Nej, för det var ju det som var grejen. Vissa saker... Absolut kan hon kolla upp och få sig en liksom helhetsbild. Och är hon duktig på människor så kan hon ju göra någon profil av mig. Men det var ju saker som jag vet om mig själv som ingen vet. Fan vad läskigt. Ja, men det var inte läskigt. Det var så positivt. Det var liksom så här, jag tror man kanske har en bild av det att det ska vara så här, nu kommer hon säga någonting om min framtid eller dra ett kort att det kommer vara så här mörkt liksom. Och jag vet faktiskt inte om det finns medier som jobbar så, för att det känns liksom lite felaktigt. Alltså, hon var typ som en alltså coach, alltså typ så här, hon vägledde mig med de tankarna som jag redan hade, men hon liksom underströk liksom för mig. Jag pratade ju inte. Hon pratade ju, alltså hon frågade ju inte mig någonting, utan hon bara drog det första gången du gick i det? Ja. Och hon drog på liksom, och jag tror att vi satt där i över en timme liksom, och det var bara så, jag bara, gud, hur ska jag komma ihåg allt och det här? Och du var inte liksom så här skeptisk mot det innan? Eller du jo, men lite grann. Alltså, jo, för att det intellektet kommer alltid att bromsa dig på något sätt liksom. Och sen så finns ju det här andra som man inte kan förklara. Till exempel, du tänker på någon och den personen ringer. Vad är det? Det är ju inte intellekt. Alltså, alla har ju varit med om sådana saker. Du tänker på någon, du stöter på den personen och bara, fan vad sjukt, tänkte precis på dig. Alltså, det finns så mycket som vi inte kan förklara. Och jag, alltså för mig, om jag hamnar
liksom i situationer där jag känner så här, nu behöver jag hämta mig någonstans eller jag behöver ta hjälp, då tänker inte jag så här att jag måste hitta en psykolog eller en terapeut, även om de skulle säkert kunna göra jättemycket fantastiskt arbete liksom. Men jag går mer mot det spirituella, jag går mer mot att liksom hitta tillbaka till kärnan och liksom, för svaret finns ju ändå hos dig själv. Exakt. Sen kan man ju vara i situationer i livet där man verkligen behöver hjälp och kanske liksom medicinering och så vidare, vilket jag ju absolut inte är emot det liksom, självklart inte. Men för mig så är det liksom åt det hållet jag går. De viktigaste svaren är alltid de som är närmast dig. Men de är för nära för oss att se. Det är nästan lite som alla har haft en vän som har varit i ett så här, typ så här destruktivt förhållande. Och du som är vän med personen kan ge så här skitklara, logiska, rationella tips. Bara, men alltså, hon eller han gjorde så här mot dig, du borde se. Men personen som är inne i det, som har känslorna uppe i varv och sånt, ser inte riktigt det. Liksom. För att man är så här. Och lite så är det nog med livet. Alltså när du är igång liksom så här i ruschen och du jobbar och du tänker 100%. Med sociala medier också som är intryck, andras intryck. Alltså så här, andra ger dig alltså sitt, vad de tycker liksom. Och det börjar du din dag med det, att så här, läsa vad som har hänt andra, titta vad andra gör, då hinner du ju liksom inte ens känna efter typ själv så här, vad vill jag? Alltså hur mår jag idag och vad vill jag göra av den här dagen? Och det är precis det, alltså det var jättebra beskrivet faktiskt. För att jag tror att alla kan relatera till på något sätt. Att man någon gång har varit i en situation i någon relation eller någonting. Det kan ju vara med en vän, det behöver inte vara en kärleksrelation liksom. Att man liksom inte kan tänka klart. Och det är typ samma känsla när man bara är i det här hjulet och bara så här spida på för att man hinner typ inte tänka. Exakt. Eller typ när folk säger så här, ah, men jag vet inte riktigt vad jag vill göra med mitt liv, jag vill göra massa grejer och sånt. Något som alltid hjälpte mig var ju typ så här att tänka tillbaka till barndomen. Typ så här, när du var 7, när du var 8, när du inte hade någon aning om något. Vad var det som drog dig då? Vad var det som, vad tyckte du var roligt då? Exakt. Och ofta så har man ju en grej för de grejerna då. Det betyder att det finns något där som är intressant. Ja, men du gillade att vara klassens clown. Ja, men okej, så du älskar människor. Du tycker om när människor mår bra. Du gillar att plisa. Du gjorde det här, du gillade att rita. Exakt, då kan man liksom så lite, såhär fortsätta. Exakt, så kan man. Någonting som jag kommer ihåg, någonting jag la märke till som var nice när jag flyttade till Barca. Nu var jag ju bara 20, det kanske slog mig bättre då. Men du vet hur det är ibland när du har bott på samma ställe hela ditt liv. Du är ju pisha, men du är ju vad alla andra säger till dig 100%. Att du är. Så du lever nästan i ett, det här låter så jävla djupt, men du lever nästan i ett fängelse av alla andras åsikter. Exakt. Och då känner du, ja men pisha, du är den här glada, spralliga, positiva, härliga tjejen som tränar, bla bla bla. Exakt. Bla. Och det är, det är deras bild av dig. Men det blir också din bild. För att du lever genom deras ögon. Exakt. På sätt och vis. Jag kände typ så här, men jag visste vem Smile var. För att jag hade vuxit upp i Malmö. Och jag fick den här Smile, den här, den här, den här. Men sen märkte jag när jag kom till Barca. Och alla de människorna som tyckte något om Smile. De fanns inte där. Nej. Ingen av dem var där. Nej. Så det var bara en massa främlingar som jag aldrig sett i mitt liv. Då var jag så här, men vem är Smiley egentligen? Ja. Jag är kanske inte den de säger att jag är. Här är jag vem jag är. Ja. Och här har jag chansen att hitta mig själv för den jag är. Exakt. Det var något som jag tyckte var nice. Ja, men då fick du ju liksom på något sätt ett break liksom från alla de här som har känt dig så pass många år. Och det är ju inte meningen att någon kanske gör det med flit liksom. Nej, men man gör det automatiskt. Naturligt. Ja, det händer ju liksom med tiden. Vad tyckte du om maten? Jag tyckte det var, ja, men jag tyckte, nu så här, jag har babblat på så jag har inte ätit. Jag äter alltid upp allt snabbare än gästerna. Ja. Men det var ni måste verkligen testa, för det var faktiskt jättegott. Ja. Och även testa den här proteinshaken som var väldigt enkel att göra. Frisk banan, mandeldryck, en espresso shot om man vill, salt och gärna ett kilo.
Och sen kan vi, till slut när det bara så här skum, kan vi ta lite skum och så lägger ni det i håret så blir det så här lite så här vågigt. Helt perfekt. Det är bra med kaffe i hår tydligen. Är det det? Mm. Ja men fan Pisha, det har varit jävligt kul att ha dig här. Jag hoppas att du får en riktigt bra resa ner till Portugal. Tack så mycket. Och att du, ska man säga att du verkligen trivs där, och jag tror att du kommer göra det. Jag tror det. För det är nice värld och det är liksom, du kan fortfarande nu i dagens läge så kan man fortfarande jobba med Sverige. Ja. Med utomlands. Och för alla som tittat, jag länkar till din Instagram här nedanför så hittar de dig. Massa träningsinspo, motivation, glädje och nu även en inblick i det nya kapitlet. Och du är jättevälkommen att komma och hälsa på. Jag kommer på söndag. Så direkt. Jag har inte så mycket landat. Tack så mycket för att ni hängde med oss och kollade. Ta hand om man till nästa gång. Ha det bäst. Ciao! Alla, just det, jag är tillbaka. Jag ska bara dra en trisslott. 30 kan du väl i alla fall få vinna. Nej, det står bara gång. En gång av ingenting. Bättre lycka nästa gång. Ja, som de säger.